Neo korban y eli kame 6x y eli kame 6x minus x upphöjt till 2 minus 5 skär y-axeln där x eli kame 1 och x eli kame 5. Skriv upp den integral som beskriver arean mellan kurvan och x-axeln. Okej. Så har vi från 1 till 5 har vi 6x minus x upphöjt till 2 minus 5. Sen har vi dx. Beräkna arean mellan kurvan och x-axeln. Då tar vi x upphöjt till 2 dividerat med 2, så tar vi x upphöjt till 3 dividerat med 3, så tar vi 5x. Det är från 1 till 5. Så har vi, det här är 3, så 3 multiplicerar med 25, så tar vi med 125 dividerat med 3, så tar vi med 25. Subtrahera med. Den här är det första. Så har vi 1. Nej, det var 3 multiplicerat med 1. Oj, oj, oj. Det var 3 där ju. 3 multiplicerat med 1 upphöjt till 2, så tar vi med 1 dividerat med 3, så tar vi med 5. Så. Så har vi 75 subtraherar med 125 dividerar med 3 subtraherar med 25 subtraherar med 3 adderar med en tredjedel subtraherar med adderar med 5. Så den här är 50. 50 minus 3. Det här är minus 25 där. 50 minus 3. Det är 47 plus 5, 52. 52 subtraherar med 124, dividerar med 3. 124 dividerar med 3. Vi förlänger den här med 3, den här med 3. Så 52 multiplicerar med 3 är 656. Så har vi 156 subtraherar med 124. Dividera med 3. Så har vi 2, 3, 32 dividera med 3. Är lika med 10 och 2 tredjedelar. Eller om ni vill skriva i decimal, ungefär 10,667. Om det är tre decimaler, men 10,7. Ungefär 10,7. En decimal.